Ja, välkomna till Västerbacken jagar. Idag, som ni nog redan har förstått, så är det inte jakt utan det är fiske. Och vi ska inte göra om den här kanalen till jakt- och fiskekanal. Men nu ska ni få se det fiske som jag tycker är det bästa fiske som finns. Och vi ska fiska öring. Jag har ju med mig min pappa och min faster som har flugit hit helikopter för att de inte kan gå längre. Vi måste komma ner först. Det var fiske vi skulle prata om nu. Ja, men hur man fiskar föråt? Ja. Föråt, ja. Ja. Men det var ju föråt det stora genombrottet för mänskligheten var när man fann nätknuten. Det var en av de största uppfinningarna. Knuten, hur man knyter ett nät. Nät, ja. Nej. Och de fiskar ju mycket med nät. Man flyttar ju inte till det stället där man inte kunde få fiska med nät. Du vet, och här, du vet vad det rör sig. Erik, vem var det som fiskade så mycket? Ja, det var Erik då. Ja, en av rörsgrabbarna gick från Österhalla och så la nät. Han vadade i ån och la nät längs med ån. Och så gick han tillbaka och fiskade med nät. Så det har funnits fiske med nät i älva här sedan minnes tider. Det är sandbotten som är på tömfret. Det ser ut som det skulle vara sumpmark, gyttja, men det är sandbotten. Därför leker ju öringen och lägger sin rom på sandbotten. Ja, just det. Nej, men sen när folk etablerade sig i Härjedalen, då var ju det viktiga att det fanns fiskevatten. Det var jakt, fiskevatten, järnframställning, jordbruk, boskapsskötsel, extensiv boskapsskötsel. Ja, just det. Ja, det har funnits sen sådana här mjärdar har sett ut så här sedan stenåldern. Och då fungerar det fortfarande. Och det är en ytterstrut och så är det en innerstrut. Och då så lägger man den på hösten, då leker öringen, då simmar man nerifrån och upp. Då lägger man struten neråt. Och då kom föringen. Och då lägger man ner så lägger man granris över och så sten på. Och då kommer öringen och simmar i den här lilla struten, är det bara en liten öppning. Kommer den ut i det här utrymmet här. Då man stoppar en mossetuss i här. Och sen när han simmar tillbaka så följer han ytor. Men det blir stopp. Han går inte så smart så han hittar det där hålet där eller? Inne. Och så här har det sett ut sedan stenåldern. Samma metoder. Så det är tack vare sån här konstruktioner som vi finns till. Ja, egentligen så. Ja, vi fick lite proteiner härifrån. Då hade man olika åsträckor. De var uppdelad mellan vallan vem som fick fiske på vilket område. Och mitt i alldeles ovanför Rönningsmora, där hade Västerbacken fiskerätten, vet jag. Och då la man upp stenar så att det silar ju över vatten, men det blir som en stendamm. Och så var det 2 öppningar på den. En på motsatta stranden och en på den hiterstranden. Ja, och nu ska vi gå ner och gå lite nerströms. Gå till en plats som heter Rönningsmora och gå över där. Nu är vi här i Rönningsmora. Här brukar man kunna dra upp 10 fiskar här innan man går vidare. Det är högt vatten idag. Det regnar mycket. Då har det sköljt ner mycket insekter och grejer, så att risken är ju att fiskarna är mätta. Och så i med masken så man bara låter följa med. Så låter man den inte stanna på botten utan man höjer upp lite grann ibland. Finns det en chans för en fisk att se den.
Där. Det var inte en av de större man fann. Bästa fisket i hela Härjedalen. Det var väl lite små, fick för mycket större. Men den där är ju fullt ätbar. Jag ser min jag fick. Din är större. Ja. Oj! Det här är bland det största man kan få här. Och vi har uppmärkt två, den är nu inte rekord. Men det här är typ max. Det här är en jättefin öring. Ja, det var roligt. Det roliga är att den fisk som är rekordfisken som jag fick upp förra året också här vid stenen. De är som störst här. Jag ner och tvätta ur de här, tvätta ur njurarna. Sen salta. Tvätta ur borta njurarna. Förr i tiden kunde man ju ha sparat länge. Man har grovsalta så man hade mat när man var här. Hela området runt där på Björnåsen är på väg att bli naturreservat. Det är något jag stödjer som markägare. Men här på min lada kan man se en av anledningarna. Här ser vi hur det växer varje lav överallt som är rätt ovanlig. Den finns överallt där på Björnåsen. Så det är väl bra om den kan bli skyddad och hela det här området kan bli skyddat.